Laglig last Uppgiften är att ta reda på hur mycket den här lastbilen kan lasta. Till din hjälp behöver du lastbilens registreringsbevis och broschyren laglig last. I den här övningen räknar vi på en BK2-väg. Ta av tom papper och rita en tabell. Till höger skriver du tabell. I mitten skriver du axlar och till vänster skriver du skattevikt. Gå in i registreringsbeviset och avläs skattevikten och för in i tabellen till vänster. Gå in i registreringsbeviset och avläs antalet axlar, hjul och axelavstånd. I mitten i tabellen ritar vi en modell över hur axlarna sitter på lastbilen. Och med hjälp av att titta på axelavstånden kan vi dra slutsatsen att det är en axel fram och tre stycken axlar där bak. Avläs i registreringsbeviset hur mycket axlarna på bilen tål. Det står tillåten vikt per axel är 8000 kg. För vi in det i tabellen. Tillåten vikt per axelgrupp är 27000 kg och för in det värdet i tabellen. Ta nu fram broschyren ”Lasta lagligt” och slå upp sidan med vikt och dimensionsbestämmelser. Den främre axeln som inte är drivande har en begränsning på 10 ton vilket är 10 000 kg. För in det värdet i tabellen. Eftersom vi har en trippelaxel så har vi två värden att välja mellan. Det som avgör är om avståndet mellan de yttre axlarna är mindre eller mer än 2,6 meter. Gå in i registreringsbeviset och avläs axelavstånden på trippelaxeln. Vi ska beräkna yttre axelavstånd det första axelavståndet på trippelaxeln är 1370 och det andra axelavståndet är 1380. Jag adderar de här två värdena Eftersom vi har räknat i millimeter så får vi använda det här till meter och då blir det 2,75 meter. Avståndet mellan de yttre axlarna är 2,6 meter eller större och då blir det 22 ton vi får gå efter. För in det här värdet i tabellen i mitten. 22 ton är samma sak som 22 000 kilo. Nu stryker vi de högsta värdena på främre axeln och i detta fallet blir det 10 000 kilo. Därefter stryker vi det högsta värdet på trippelaxeln och det blir 27 000 kilo. Nu adderar vi de kvarvarande värdena, det vill säga 8000kg och 22000kg och då blir det tillsammans 30 000 kg Då är det dags att gå in i bruttovikstabellen för BK2 som finns i broschyren lasta lagligt. I bruttoviktstabellen för BK2 kan vi läsa avståndet i meter mellan fordonets eller fordonstågets första och sista axel. Det innebär att vi måste räkna ihop alla axelavstånd. Gå in i registreringsbeviset och skriv upp alla axelavstånd. Det första avståndet är 3700 Det andra är 1370 och det tredje är 1380 mm. Jag adderar ihop de här värdena Och Eftersom detta är räknat i millimeter så måste vi göra om det till meter och då blir det 6,45 meter. Gå in i tabellen och leta upp 6,45 och då hittar vi 6,4 men inte 6,6 och då står det 24,88 ton och eftersom ett ton är 1000 kilo så blir detta 24 880 kilo. Gå tillbaka till din tabell och för in det till höger. Nu har vi tre värden att välja mellan och då ska vi alltid välja det minsta. I det här fallet ser vi att bruttoviktstabellen begränsar hur mycket vi får lasta på lastbilen. Det här värdet är en så kallad bruttovikt. Det innebär att vi måste räkna bort lastbilens vikt för att kunna få reda på hur mycket lastbilen får lasta. Gå in i registreringsbeviset och avläs tjänstevikten för den här lastbilen. Om vi nu tar bruttovikten och räknar bort tjänstevikten vilket är samma sak som lastbilens vikt så får vi fram lastvikt. I detta fallet så är bruttovikten 24 880 Lastbilens vikt var 14 390 kilo. Och när vi har räknat fram det så blir det 10 490 kilo. Lastvikten skulle alltså bli 10 490 kilo. Men nu är det så att containern och ramen på den här lastbilen väger 4330 kilo, kg så då måste vi räkna bort det ifrån lastvikten 4330 och då innebär det att man kan maximalt lasta 6160 kilo på den här lastbilen. Nu kan du prova på att räkna på en annan lastbil på samma sätt. Lycka till!